Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Jag och Hamko är ute på ett gäddpass idag. Vi har fått en fisk än så länge, en 80-90, något sånt där. Men jag tänkte bara, ni har ju sett i min kanal om ni har kollat på mina videos, jag kör med andra vevar. För jag tycker att abus är lite dåliga. De är lite små. De är inte dåliga, de är bra. Så jag gillar lite större handtag och allting. Tycker jag de är snygga också. Så jag tänkte idag ska vi lotta ut 4 styckna. Vi har lite olika färger på dem. Lite olika. Så vill ni vinna en sån här, då får ni stanna kvar. Så kommer det snart vad ni ska göra. Tack. Jag tappar världens fisk. Du skojar. Jag lovar. Jag gjorde inte mothugg eller. Det är bara pum pum pum. Där har den. Nej, jag vet inte om det är det. Jo, det här var liten. Det här kan inte ha varit den. Jag har tappat spöet. Eller? Det är ändå första fisken i rad. Det är ändå roligt. Men den är en 80 i alla fall. Ska filma lite egentligen. Det var jättetång. Är du säker på att du ska mäta den? Ja, jag tror det. Vi får se när jag lyfter upp den. Jag tror fan du ska mäta den. Det är nog inte en riktig fisk alltså. Ska du hålla i spötarna? Nej. Då har vi första fisken för dagen. Tog på en Westin Shad till 26 cm. Riktigt gött och perfekt med en sån vev från Gomexus. En pigg fisk. Eller en 80-90 fisk kanske. Det är 90 fisk. Jättefin. Men den får simma tillbaka nu. Hejdå. Där drog han. Där. 4 olika vevar. En ska vi ge till Hamko, min teamkamrat. Så han ska få montera på en och ska vi filma och visa hur lätt det är. Så häng med, vill ni ha en av de här så får ni följa med, så får ni... Hörs vi senare? Yes, då tänkte vi att vi ska byta min vev som att jag fick en. Så då får vi börja med att ha en liten stjärnmejsel. Och vi ska ha en ringnyckel nummer 10 för att kunna ta bort den gamla och få på den nya. Börja med att skruva bort den här. Låsbrickan. Jag vill hålla den skruven. Och det var allt vi behövde göra för att få bort veven. Och här i botten av paketet, förutom veven, ska vi se här. Så får vi med nya brickor och en ny mutter. Några skims ifall man behöver skimsa ifrån veven. Och skruvar. De är till för att passa olika modeller, som du ABU, Daiwa eller någonting, så kan man bygga upp den. Skimsar man upp med sådana. Och här är den fina veven som jag fick av Allen. Riktigt snygg. Tjocka fina handtag. Den här kommer man inte tappa i första taget. Som sagt, vi ska ju låta ut 3 styckna sådana, så
Vill ni ha en sån, stay tuned. Du får ju lite olika tjocklekar på dem. Du har en lite grövre och en lite tunnare. Två tunna får man och en grov. Så man kan ju prova sig fram och se vad som passar bäst. Känner vi. Jinglar inte, det betyder att vi har skimsat upp tillräckligt. Så då ser vi på med låsbrickan. Och det är den här röda som jag fick med, riktigt snygg. Och så fick vi med två skruvar. Och det är klart att de ska vara plattmejsel. Som sagt, små fingrar, det här är mycket lättare. Det är shawarma fingrar. Jag ska dra åt den lite till. Där. Viktigt att få mörten så att brickan ligger rakt så du har hålen passande till gängerna. Så här blev slutresultatet. Riktigt snygg vev. Ja, det var hyfsat lätt. Det var lite pilligt med stora fingrar och inte rätt verktyg. Men annars var det busenkelt. Det är mötter, lite skimsbrickor och så två låsskruvar till brickan. Så det var superenkelt. Men bra att tänka på en tians nyckel. En liten stjärnnyckel till gamla veven om ni har en sån här Abu Beast. Och sen för den nya då, så att ni har en liten plattmejsel. Sen var det inte så mycket mer. Så vi tackar för det här. Tack alla. Om du vill ha en chans att vinna en av de här, då gäller det, då ska ni subscriba och kommentera Bilic Fishing i kommentarfältet. Då vet jag att du med, vill vara med och tävla. Vi kommer låta ut de här i en film. Eller vi kommer säga vem som vinner i slutet av juli. Ska vi säga 25 juli? Yes. 25 juli kommer det komma en film med vem av er som har vunnit en sån här. Och det är tre olika färger. Det är guld, svart och röd. Så jag hoppas ni gillar det här och bra rullar, vevar. Glöm inte att subscriba och kommentera någonting så jag vet att ni är med i tävlingen. Så vill vi tacka för att ni har tittat. Så ses vi nästa gång. Ciao. Tjup.